Och vi har cirka 100 meter kvar till start. 50 meter. Startbilen har lämnat fältet på väg till ledning nummer 4 Govinixi utifrån nummer 7 Our Candy King. Det är galopp för favoriten nummer 1 Lorenco. Galopp har det varit också för 11 Very Fast Girl. Diskvalificerad nummer 1 Lorenco, Arvid Olsen. 4 Govinixi får press av 7 Our Candy King. Sedan liten lucka till nummer 6 Volti Ruggiero. Lite längre ner sedan finns 2 Chili Win All och 5 Quantum Glider. 500 meter, en 11,1. 4 Govinixi behöll ledningen och 7 Our Candy King finns i rygg. Sedan nummer 6 Volti Ruggiero. Sedan 2 Chili Win All som utvändigt har nummer 5 Quantum Glider. Längre ner invändigt finns nummer 3 Un Adri Master, i andra spår nummer 9 Belgo Daiva. Sedan är det också nummer 10 Amy Glide och 8 Cosmorita. Nummer 4 Govinixi, längden före 7 Candy King och 6 Volti Ruggiero som nu är första häst i andra spår. Sedan 2 Chili Win All och 5 Quantum Glider. Kilometer till den 14,5. När vi strax börjar sista varvet så gör vi det med nummer 4 Govinixi i ledning. Före 6 Volti Ruggiero som backas ner i rygg nu. Sedan 7 Our Candy King, först häst i andra spår då 5 Quantum Glider. Sedan följer 2 Chili Win All och 9 Belgo Daiva. Invändigt sedan 3 Un Adri Master, i andra spår 8 Cosmorita. Avslutar ju 10 Amy Glide. Angrepp då från nummer 9 Belgo Daiva. Fram då via tredje spår, leder gör 4 Govinixi med 5 Quantum Glider utvändigt. Här kommer nummer 9 Belgo Daiva snabbt via tredje spår. 9 Belgo Daiva på väg att ta över ledningen här in i slutkurvan. Med i spåren nu också nummer 8 Cosmorita. 9 Belgo Daiva leder, drar undan någon längd nu. Fram som andra häst kommer 8 Cosmorita. 9 Belgo Daiva, före 8 Cosmorita. Invändigt där finns också 5 Quantum Glider. Fjärde häst är nummer 6 Volti Ruggiero. Först in på upploppet, nummer 9, Belgo Daiva. Jagas av nummer 8, Cosmorita. Längre ut försöker 6, Volti Ruggiero. Men nummer 9, Belgo Daiva har en klar ledning här 100 meter från mål. Och är också på väg mot en klar seger. Nummer 9, Belgo Daiva. Godaiva heter dagens tredje vinnare. Joakim Lövgren tränar och kör. Grattis! Tack så mycket! Det var första segern för hästen och det var andra starten i din regi. Ja, stämmer det. Hon provade förra veckan men då var hon lite för pigg där från framspår. Så det passade henne bra att börja bakifrån idag och höll sig jättefin och lugn på alla sätt. Så att, ja, hon hade en bra dag idag. Hur gick tankarna i loppet? I och med att det var en ny häst i stallet och hon har inte varit hos oss mer än en månad så kan man inte liksom hela hästens arsenal och vad man har att skjuta med, så att säga. Men jag tyckte hon kändes som att hon skulle kunna växla till om jag lyfte ut henne ett spår. Och det var bra drag inne bort långsidan och ja, det har alltid varit en fin häst som har gjort många bra avslutningar och kanske inte hunnit fram i tid, men idag kom hon ju till ledningen redan i sista sväng och då var det inga problem. Du höll hela vägen? Ja, hon kunde ha sprungit en bit till. Hon var inte tom i mål faktiskt. Så att, ja, det var en strong insats tycker jag. Det är fullt ös nu då. 4 hästar i V75-final på Solvalla på lördag. Vad är bästa chansen där? Jag undrar om inte det är Jairo som har bäst vinstchans. Han är i toppform. Han har haft sån form nu som man börjar bli orolig om han kan... När ska den gå över? Men än så länge så ser det ut som det ska. Han har fått bra spår. Han är väl en av de här hästarna som står med bäst chans att kunna vinna det loppet. Så att, det borde vara min bästa chans. Har du klurat något på taktik där? Ja, nu kommer vi från alla håll. Både svenska, danska och norrländska hästar med. Så att, det är inte lika lätt att köra loppen på förhand då som det kanske är en lunchdrag på Jägers när man känner de motståndarna bättre. Så att... Ja, vi får se. Jag får kanske ha mer än en taktik om det ska funka. Men det viktigaste är att jag har hästen i toppform.
Stort grattis till det här och lycka till på lördag. Tack ska du ha.